Ja, Mia, hur har det varit att leva med den här filmtrilogin nu i över ett decennium? Ja, när man jobbar så här långsamt och länge som jag gör så är det ju ibland... Min son, han tror att jag liksom inte har ett jobb. Man jobbar, det är lite som en författare. Så det har varit många turer och det har varit både härligt och hemskt i perioder. Att jobba med något som är så här långt. Men kan man säga någonting om hur har ditt förhållande till grundberättelsen förändrats under trilogins gång? Den första filmen, Belleville Baby, den handlar ju om ungdomen väldigt mycket. Ungdom och längtan och kärlek och liksom begär på olika sätt. Och sen har ju jag åldrats och då har både formspråket och innehållet åldrats. Den här senaste filmen, Hypermoon, den handlar ju om tiden. Och också när man blir äldre så har man alla lager av sitt liv i sig på ett annat sätt. När man är ung är man mer i nuet. Så jag tänker att filmerna, både estetiken och innehållet, har förändrats i och med att jag har förändrats med livet. Hade du någon idé eller tanke på Hypermoon redan under arbetet med Belleville Baby? Inte under arbetet med Belleville Baby, för den var så... När jag gjorde Belleville Baby så kändes det som att jag höll på att uppfinna en ny genre nästan. Så det var väldigt mycket. Och då var jag inte ens säker på att det skulle bli en film, för jag fattade inte riktigt vad jag höll på med, om jag ska vara ärlig. Det fattar jag fortfarande inte, men nu vet jag att det blir filmer. Men när Belleville Baby var klar så förstod jag att det skulle bli någonting längre. Det var då jag bestämde att det skulle bli 3 filmer och 3 böcker. Men då trodde jag nog, Vincent som är en av huvudkaraktärerna, jag trodde nog att den sista filmen skulle handla om hans död. Men så kom den att handla om min eventuella död istället. Så att, ja. Just det här med att lite uppfinna en ny genre och bryta mot genrekonventioner. Hur mycket av syftet var det från början för dig liksom, att utmana de här ramarna och reglerna? Men jag tror att det har nog alltid varit mitt syfte i filmens värld. Jag har ju gjort feministisk porr, jag har ju vidgat olika gränser och ställt olika frågor kring det här mediet. Alltid. För jag tycker att filmens värld är väldigt fylld av konventioner på många sätt. Och jag ser det lite som min uppgift att tänja på de här gränserna. Se hur långt vi kan gå. Jag läste någonstans att du använt dig av över 100 olika format och kameror under de här 3 filmerna. Hur har det varit att liksom samla och sammanställa det här materialet? Kul. Det låter kanske konstigt, för det här är ju på... Det här var kanske den roligaste filmen att göra, faktiskt. Jag jobbade mycket själv. Jag jobbade lite som när man var... Liten gjorde collage eller pussel, eller man tar bara allting man har. I min ålder har man ganska stort arkiv på alla möjliga format. Jag har använt mig helt fritt av mitt stora arkiv. Plus att en del är filmat på iPhone. Så att det... Och jag har klippt själv också. Så jag har känt, ju äldre man blir desto friare kan man vara. När man är yngre och går på filmskola så tror man att man måste göra film på ett speciellt sätt. Men det måste man fan inte. Jag måste ingenting längre. Och nu Hypermoon, världspremiär på Göteborg Filmfestival. Kommer du kunna lägga den här filmserien bakom dig på något sätt nu? Eller hur kommer det ska bli så skönt. Jag gör ju aldrig samma sak 2 gånger. Så att jag kommer inte jobba med det här formatet mer. Nu kommer jag göra något helt annat. Jag vet inte vad, men... När filmerna är klara så är de liksom som barn som har vuxit upp. Och så lever de sitt eget liv i världen. Och det är jag helt fin med. Jag är inte intresserad av att gå tillbaka eller liksom att upprepa det här konceptet på något sätt.